Ja, men det är ju det absolut roligaste tycker jag, att man får spela tillsammans. Det är en individuell sport som man ändå kan göra tillsammans. Ja, seriespelet när alla spelarna i laget går bra samtidigt, det är en jättetrevlig känsla, va? För att det är ju laget framför din personliga prestation, utan det är laget som gäller. Va? Det är en social sport, det är en trevlig sport och alla kan spela bowlingen. Så det spelar ingen roll om man är gammal eller ung, eller om man slår med vänsterhand eller högerhand eller två händer, så att säga. Alla kan spela. Och när man har tävlingar så är det ju med handikapp, så det blir ju väldigt jämnt. Det blir det. Vi har god stämning. Det måste jag säga. Vi ger oss aldrig.